Tjena alla på er och välkomna till ännu ett nytt program. Jag vill ha väldigt fart och full fläkt i mina program. Och det kan man ju förstå. Det är ju roligare om det går undan lite och sådär. Ja. Så vi ska väl hoppa vidare till nästa inslag tycker jag. Ja, tjena alla på er. Nu sitter jag här i den sköna sommarvärmen. Åh, vad det är skönt alltså. Solen gassar. Och jag är i Tuve. Ja, det händer ju att jag sitter här ibland också. Ja. Nu använder jag även de här lamporna nu också för att då får jag precis så bra bild som jag behöver. Man måste ha ganska mycket ljus när man håller på med film. Och det fattar ju de flesta som filmar och kan det där, va? Men det är klart, vissa vet ju inte. Jag har ju sett en del på YouTube som har till exempel haft alldeles för lite ljus på sin green screen. Och det ska man inte ha. Då blir det inte bra. Champis, din vän. Ja, den är underbar att dricka. Och du blir pigg. Den ska serveras väl kyld, står det. Precis. Skål! Som ni vet förut så har jag de här lamporna. De är på nu. Och den här stora duken. Men nu har jag sänkt den lite grann. För att annars så är den lite för högt upp, va. Och så min tredje lampa då. Den då.